hon in så här. Oj! Det gäller bara att se till att man är noga med att gå efter med handduken och torka alla små hudveck och ljumskarna och armen och sådär. Smörja. Vi måste kolla på smörja. Mm. Vi kollar lite på hudskolan. Mm. Du kommer ju älska vårt barn för skorv. Alltså jag längtar efter skorv. Det är jätteviktigt att ta hand om barns hud. Alla vet att barns hud är känsligare än vuxnas. Vi använder produkter som är bara framtagna för spädbarn. Och vi chansar inte med produkter för vuxna. Och det är också viktigt att man tänker på att det är miljömärkta och parfymfria produkter. Ett tips att tänka på är att oljan går in fortare i huden om barnet är fuktigt. Sen ska man vara väldigt försiktig när man tar det. Bättre. Och det man kan tänka på är att man har rätt blöjstorlek. Om rumpan fortsätter vara röd och inte blir bättre efter ett par veckor skulle jag rekommendera att ni kontaktar BVC eller Libros konsumentkontakt. Ja, jag tror att det var det hela i stora drag. Ja. Låt oss prata hud. Nej, men vi tänkte att vi ska prata om det fantastiska ämnet bristningar. Ja. Kanske lite jobbigt att prata om. Mm. Att någonting man inte pratar om. Men oftast då, på internet, när man får se så här, här är min mage i vecka 36, ja. Och så vidare och så vidare. Så har jag fan aldrig sett en mage med bristningar. Den är så slät och fin. Alltså alla ser ju det. Men det är de personerna som lägger upp bilder på sina magar. Och det är inget fel med det. Nej. Men problemet är ju att folk inte tror att det finns magar med bristningar. Ja. Att vissa får det och vissa inte beror mycket på... Ja, absolut. Hormoner och gener. Mm. Men såklart, det beror ju också på typ hur stor man blir. Ja. Så det är klart att huden stretchas ut för att den behövs stretchas ut. Mm. Men alltså jag upplever inte att min hud är jättestram och tight. Men jag har ändå fått bristningar. Jag fick jättemycket bristningar i puberteten. Mm. Och det tyckte jag var skitjobbigt. Alltså så här, jag var väl lite större än mina klasskamrater och jag såg aldrig bristningar på dem. Men på mig syntes det jättemycket typ på höfterna. Jag visste inte, jag fattade liksom inte vad det var. Så att det gjorde väl mig ganska osäker på min kropp. Hur kände du när de kom nu då? Kände du samma känsla då? Nej, faktiskt inte. Nu är det så här, nu är det mer ändå accepterat att man får bristningar. Mm. Och jag tänker så här, jag var ändå ganska inställd på att jag skulle göra allt i min makt för att inte få bristningar. Jag skulle smörja. Jag skulle... Vi köpte in någon sån här dyr olja och så här hokus pokus grejer. Men så här, jag har inte använt den hokus pokus grejen alls. Nej. Så här, vad ska jag göra åt det? Det är ingenting som kommer bara sluta att hända. Nej. Och jag antar att jag har lättat på bristningar. Mm. Jag tror att jag fick min första bristning typ i vecka 14 eller sånt där. Mm. Det kom ganska tidigt. Och det var ju inte för att du hade börjat bli stor. Nej, alltså... jag hade inte gått upp ett gram då liksom. Nej. Nu är jag nästan så här typ stolt över det. Mm. Alltså, det är ett stort tecken på att jag bär ett barn. Eller sen när barnet är ute att jag har burit ett barn. Mm. Att det är liksom ett minne av graviditeten. Ja. Men alltså, jag förstår att folk tycker det är jobbigt. Det är ändå liksom stora... typ R. Ja. Som man får. R. Det är ju egentligen definitionen av ett födelsemärke. Ja. När jag var liten, min mamma har så här, alltså på hennes knä har hon liksom över hela knät någon liten födelsemärke grej. Mm. Och när jag var liten och hon berättade att det hette födelsemärke, då trodde jag att hon fick det när hon födde mig. Det låter rimligt. Att det var liksom, när man föder någon, då får man ett märke. Ja. Och då blir ju det ditt så här födelsemärke. Mm. Att du har fött någon. Och då har du liksom märken på kroppen efter det. Jag tycker det är ganska häftigt att kroppen anpassar sig så himla mycket. Det är inget farligt att ha bristningar. Nej. Det är så här. Händer det så händer det. Och de kommer blekna om man tycker det är jobbigt. Det är klart att det kan vara jobbigt om det kias och svider och sånt där. Men då behöver man ju inte köpa 1 000 miljarder kronors smörj. Nej. Det räcker med den här. Ja, men på riktigt. Men så jag tänker att det man använder till sin bebis, det är ju det bästa. Mm. För bebisar har så himla känslig hud. Jag var ju en supertorris som barn. Mm. Och då kom jag ihåg att... Det är fortfarande.
ja. Dina torra skämt. Du, det är du som har torra skämt. Jag är ett av dem. Jag är torr och tråkig. Tips. Att när man kommer ut från duschen, och det här visste inte Malin, så nu visste jag någonting, ja. om hud och barnhud. Att när man kommer ut från duschen, så innan man torkar sig, eller innan man torkar barnet, så kan man smörja med babyolja och sen låta det lufttorka. Det visste inte jag. Då är liksom allt fix. Mm. Då borde jag ju smörja den här varje gång efter jag har duschat. Ja, istället för på typ kvällen då du så här ligger och chillar. Och det är också att det här det är inga konstigheter. Nej. Och jag tänker att det är ännu viktigare när det handlar om små barn. Det här är bara olja. Och Libros, alla Libros produkter så här, gud, de har ju olja och sen zinkkräm är ju också tydligen bra för bebisrumpor. Handkräm, hudkräm, hårkräm. Är ju rekommenderad av Astma och Allergiförbundet. Nordic. Men det heter ju astma, ja. Astma. Astma. Allergy Nordic. Ja, man det känns ju tryggt. Istället för, ja. Men alltså, vi har också haft besök i helgen av Malins syster och systerdotter. Ja. Och systerdotter som är, hur gammal är hon? 14 månader. Ja. Och efter att hon hade badat så fick jag smörja den lilla kroppen. Alltså, nej, men det alla finns små veck. I alla veck. Libro har, på Libros hemsida, så har de något som heter Hudskolan. Och den, tips att kolla in, för då får man så här tips om, ja, men så att man smörjer på alla veck, i alla små veck och typ. Mm. Det här med zinkkräm var helt nytt för mig. Ja, alltså. Och jag har hört typ att alla pratar om det, men jag har inte förstått vart man ska ha det, eller varför. Och man vill ändå vara förberedd. Mm. Det är så himla mycket, det slog mig idag, att här, som man bara ska kunna. Så här, om du har ett rött utslag i armvecket, ja, men då är det den här krämen. Och har du utslag här, då har du nog för tajta kläder. Man borde få gå en utbildning i barn, i bebis. Ja. Men i alla fall, vi tänkte att ni ska få en guidad tur av mina bristningar. Här, nu i vecka 29. Wow, det är snart 30. Mm. Då intar jag min position. Ja. Hej och välkomna till doktor Ina, är du min barnmorska nu? Ja. Ska vi beskriva ett barnmorskebesök och till? Då kollar man ju SF-mått då. Ja. Trycker man ganska hårt? Ja, hon tryck hårt. Ja, men hon måste ju veta att livmoderns högsta punkt. Vi måste visa en sjuk grej. Det äckligaste jag vet är navlar. Vi måste ju först titta tills det är på den fina magen. Mm. Här är det som sån här, vad heter sån här som klättrar på väggen? Ranka. Ja. Ska jag spänna magen? Vänta. Ja. Och spänn. Det är så konstigt. Jag tror inte att de gillar det. Nej. Ja, men här har vi lite diverse bristningar. Det är mest här nere. Och sen är det så här lite små grejer. Och här tror jag att det är så här gamla bristningar som har börjat luckras upp lite. Ja. Som spinner vidare. Men det är så här, vissa, det här, det märker ändå sens att det här, men så här kom den. Mm. Det är kul. Det blir lite här också. Ja. Men slut. Ja, men summa summarum, bristningar är fantastiskt. Ser det som en tatuering från ditt barn. Mm. Och det var ju som, var det Vera som sa det, att hon hade ju fått bristningar. Hon sa det i sitt klipp, att hon fick bristningar på typ rumpan och höfterna. Mm. Så här, du har fått mest mitt på. Ja, och jag har inte fått på inga på pattarna. Alltså, det är sjukt olika. Ja. Och vissa får inga alls. Nej. Och det spelar ingen roll. Nej. Min mage är fantastisk. Lilltjejen där är väldigt bra mage. Mm. Jag känner också att jag säger, nu vill jag visa upp dem här för att jag tror att jag själv också blir stärkt av det. Ja. Just det, vi ska på tillväxtultraljud. Ja! De har en massa så här kriterier för att man ska, ifall man behöver göra ett sånt. Och jag matchar in på 3 av dem. Och då måste vi åka dit. Men allt ser bra ut. Jag har ju superbra värden. Glöm inte att kolla in Libros hudskola och deras fantastiska produkter. Ja. Så ses vi nästa vecka. Mm. Då ska vi nog hänga lite mer på Libroklubben. Mm. Kolla läget där. Se också om man hinner lära sig hur man ska vara en förälder. Mm, kan vara bra. Mm, om man tar hand om ett barn. Mm. Det kommer bli bra. Ja, tack och hej.
Hejdå!